jag behöver inte jävlar! Jävlar i satan, jävlar grisjävlar! Det är så här många minns avslöjandet om Sveriges kanske största rättsskandal. En förvirrad och drogpåverkad Thomas Quick som vallas runt på platser där han påstår att han mördat. Av de 8 morddomarna återstår numera inga. I 5 fall har Thomas Quick, eller Sture Bergvall som han egentligen heter, friats helt, och idag beviljade hovrätten honom resning för de 3 återstående morddomarna. Ja, för våran del så måste vi avvakta då att han formellt blir frikänd från de här sista 3 morden. Och sedan kommer vi att inleda processen för att primärt få honom flyttad från Säter, men i förlängningen också utskriven, och att han kan återvända till samhället som en fri man. För Sture Bergvalls bror är en 20-årig mardröm nu över. Att se löpsedlar och tv-bilder utan att vara beredd. Att ständigt matas med detta. Det var ju jobbigt under de så kallade Thomas Quick-åren. Nu är det ju bättre, nu är det ett annat. Nu är han i Sture Bergvall och nu jobbar vi framåt. Avslöjandet i Dokument inifrån 2008 om att Sveriges värsta seriemördare tar tillbaka alla sina erkännanden har skakat om hela rättsväsendet. För inte i något fall hade funnits någon teknisk bevisning som binder Quick till brottsplatserna. Domarna har istället byggt på polisens förhör med Quick och på ofta helt förvirrade brottsplatsrekonstruktioner. Bakom de här juridiska turerna så döljer sig ju en enorm vårdskandal där man har behandlat eller gett Sture Bergvall en medicinsk behandling som saknar all sans och vett. Och det måste naturligtvis tillsättas en utredning för att försöka reda ut varför blev det så här. Det uppdagas ju här ett rejält systemfel, så nu måste det här läggas på politikerna på hög nivå. Det här, det är ju en miss i rättsväsendet som kan tillåta någonting sånt här.